Kan du påminna mig? Varför gör vi det här? För att det är vårt jobb. Jag tror vårt jobb var att döda och sticka. Det är en del av vårt jobb. Den andra delen är städandet. Om jag visste att vi fick städa skit och du tagit jobb på Samhall. Betalar Samhall lika bra som chef, eller? Jag trodde väl inte det. Jag förstår dock inte just varför jag får göra det. Göra vad? Slänga liket. Kanske förrän du har skaffat körkort och bil så kanske du får sitta bakom ratten. Men tills dess är det du som gör skitjobbet. Dessutom, du sköt fel jävla gringo. Och nu är vi här. Tack vare dig och din jävla dime. Därmed går mig i alla fall styrka att putta på din skrotkärra. Putta, börja inte nu, jag svär. Okej! Kan du hjälpa mig eller? Han är för fucking tung! Du skulle ha tänkt på det innan du köpte fel fucking gringo. Kom igen fan, det här är inte ett enmannajobb. Ta tag i andra änden. Annars kommer det bara ta längre tid. Jag fattar inte att jag ställde upp ett skit som en jävla imbecil har gjort. Una vez repetado, sabe? Jag var en av chefens favoriter. Folk respekterar mig. De respekterar mig. Det är mierda. Jag hade en erfaren partner förut. En respektabel partner. Ingen jävla klumpetur som dig. Du. Va? Du. Vad? Ingen krumpedun som du. Putti, jag säger att jag kommer skära din hals om du går helt grammatiskt på mig igen. Vad, du bandido. Ingen jävla lärare. Om du bara kunde lära dig att lyssna på chefen så bra som du är på grammatik så hade vi aldrig varit i den här situationen. Han hade ju rätt, Jacka. Att det inte var en gring och det är en annan sak. Fan är det tabbet då och då? Alla era tabbe. Vet du vad som fick min förra partner bli dödad? En tabbe. Det var inte att han blev överlistad. Det var inte att han hade otur. Han gjorde en fel fucking tabbe. Han trodde han gjorde rätt men han gjorde fel, okej? Okay? Och vart är han just nu? Mördar någonstans. I en fucking sopsäck som den här jäveln. Lyssna. Alla gör en tabbe. Men en riktigt stor tabbe kan få dig hamna i en sopsäck, okej? Okay? Vad fan? Ja, hallå. Si. Mandela, chefen. Vad är det, senorita? Är du upptagen, eller? Ja, lite. Var är ni nu? Avskilt ställe bara. Det är en sak vi håller på att ta. Se till att få det gjort fort. Jag behöver er till en sak. Inga frågor. Inte på telefon. Och en sak till, Pablo. Jag måste kunna lita på er.
Kan jag lita på er? Såklart. Bra. Det är en annan sak jag vill att ni ska ta hand om. Något som stannar endast mellan oss. Ni kommer höra från mig då. Och var inte sena. Av alla jävla stunder väljer jag att svara på luren nu. När chefen ringer så svarar man alltid. Vad ville hon? Hon behöver hjälp med en sak, okej? Okay? Hon vill kunna lita på oss. Hon har ett uppdrag. Och varför skulle vi vilja hjälpa henne? För att det är chefens fru. Jo, jag vet, men varför... Lyssna, det finns oskrivna regler, okej? Okay? Som att inte äta mat med öppen mun. Att inte skjuta fel fucking gringo. Och att alltid svara när bossens fru ringer. Och dessutom, vi kommer behöva bra relationer med bossen genom bossens fru, okej? Okay? Och efter din fuck up så kommer vi verkligen, verkligen behöva bra relation med bossen. Och nu vill vi väl hjälpa chefa. Men vad du nu behöver av oss, ska du fan se till att inte klanta dig. Om vi hamnar i den här sitsen igen, mitt ut i ingen fucking stans, med jävla sopsäck och ditt lik i, så kommer jag fucking göra kaos med dig. Vad fan? Fuckar upp när vi gör det här jobbet åt henne. Så kommer du ha mer kaos på dig än vad det här är liket i jävla sopsäcken. Pablo. Vad? Kan vi bli av med kroppen eller? Jag börjar få ont i armarna. Sick of this shit, but we ain't gon' quit. We gon' go hard like we took a pit, 100 cotton for some cotton made clothes. Dreaming does.